Jag är mest intresserad av att höra. Sommarföretaget har ju växt något fruktansvärt mycket nu. Alltså det är ett alternativ till det traditionella sommarjobbet som kommunerna har. Du är din egen chef, du driver din företagsidé och så får du en liten utbildning i 2 veckor och sen så jobbar du självständigt ända fram till återsamlingen i slutet på sommaren. Det har gått jättebra och det är jätteroligt. Jag heter Vilma Berg och jag ska till hösten börja bildgymnasiet. Ja, jag är egen företagare. Jag heter Maja Nilsson, jag gör scrunchiesar och jag börjar gymnasiet. Jag heter Malou Berggren och jag går 1:an på gymnasiet. Malou. Och jag är egen företagare. Verksamheterna har ju spänt allt ifrån att bygga sin EPA-traktor till att göra skins till Minecraft, till att driva stora kaféer eller göra vandringar från kyrka till kyrka med guidning och historiska saker. Ja, det är helt otroligt vilka idéer som kommer alltså. Ingenting är fel. Vi är i Mykle. Det är i gårdshuset som ett gammalt sommarhus från 1800-talet. Vi flyttade hit i början på året och då tänkte jag att det var roligt att ha ett sommarkafé. Och då via kommunen så kunde jag då söka ett starta eget bidrag. Och det gjorde att jag kunde köpa startingredienser och porslin och sånt för att kunna starta upp det. Det är såna här hårband som du har i håret. Det är ju även accessoar och sen så gör jag dem själv också. Ja. Jag håller i guidade turer i Skellefteå. Skellefteå kommun hade ett initiativ som innebar att unga fick starta sitt eget företag på sommaren. Och det tyckte jag lät som en väldigt rolig idé att man fick möjligheten att vara sin egen chef och bestämma lite själv i arbetstider och så vidare. De första 2 veckorna här i sommarföretaget så får man ju hjälp med att utveckla sin idé. Har man en idé så krävs det att man får prova den först, alltså i teorin. Så här, fungerar det här? Är det här gångbart? Och när man har gjort det så kör man vidare. Det räcker ofta med en ganska lös idé om vad man vill göra för att se vart man hamnar. Man behöver inte vara klar när man kommer till oss utan det räcker att ha en idé om att det här är intressant, det här tycker jag om. Jag har alltid gillat att baka ända sedan jag var liten och var småmor för så att det har alltid varit ett stort intresse. Och jag bakar, ja men i alla fall varje dag har jag bakat. Så det är nu jag gör att jag kan ju baka flera saker varje dag. Ja, det är en av de stora trenderna just nu om vi ser i modedesigner. Så att jag tänker att de är ganska dyra att ha i butik. De kostar typ 60 spänn i butik och det tyckte jag var ganska dyrt förut innan jag började göra dem själv. Så då börjar jag göra dem själv för det är inte så svårt att göra dem. Och sen så börjar jag sälja dem billigare. Att det här är ju alltså ett forum när man går ut 9 eller går ut 1. Man är väldigt ung, man är 16-17 år. Det här är ju ett sätt att få prova och göra de här misstagen som man inte ska behöva göra sen när det kan vara dyrbart och kostbart. Det har gått jättebra. I början så, det kom faktiskt folk den första dagen och det var kring mellan 50 och 120 personer en vanlig dag. Jag tycker det har gått bra. Idag har jag sålt riktigt mycket. Faktiskt, ja, det är den bästa dagen jag sålt. Faktiskt. Sen stod jag hela budgetmarknaden också. Men sen har det även gått bra på Instagram. Det här är andra sommaren. Jag håller det här sommarföretaget. Ja, det har gått väldigt bra. Särskilt i sommar. Jag har haft mellan 10 och 20 personer på varje gång. Jag är nervös inför varje tur. Jag trodde väl att det skulle gå över på något vis. Men jag tyckte åtminstone att jag var lika nervös inför varje. Och det är de stora vinsterna skulle jag vilja säga. Att man får prova på att man kan mer än vad man egentligen tror att man kan. Ja, jag har lärt mig enormt mycket. Det är ju mycket ansvar att ha eget företag också. Du lär dig enormt mycket marknadsföring också de här 2 veckorna som vi tog introduktionen i början. Ingenting har varit lätt tycker jag. Allting har varit tufft, men jag tycker att det var värt det i slutet. Mycket roligt. Och framförallt lärorikt. Det har varit mycket roligare än vad jag trodde det skulle vara. Jag tror det skulle vara mer typ jobbigt och menar att ja, men det har varit väldigt roligt. Speciellt när folk som kommer hit de berömmer ju och tycker att det är väldigt bra. Ja, men jag tänker köra nästa år och framöver också. Och förhoppningsvis så lär jag mig med åren också så att det blir bättre och bättre. Det roligaste med den här, precis som alla andra somrar, det är att man får en jäkla framtidstro av att jobba med de här ungdomarna. Men det är framförallt det att man ser den här drivkraften som finns när man är motiverad. Den är helt bizarrt trevlig att se.